Amanda Öhman, det blev förlust mot Schweiz. Hur känns det just nu? Ja, det är jävligt surt, men det går inte att göra så mycket gott. Det är bara att ta nya tag och köra imorgon. Vad var det som gjorde att ni förlorade 4-5? Ja, jag vet faktiskt inte. Vi gör inte vår bästa match, det gör vi inte. Och släpper till lite för mycket och då blir det så här. Och det var ju ytterst nära att du kvitterade på slutet där med 45 sekunder kvar ungefär. Ribbskott. Berätta om den situationen. Ja, det var grisigt framför mål. Bollen rullade ut och jag slog till på bäcken. Och så rakt i ribban. Så var det. Hur var känslan när den tog i ribban där? Ja, jag vet inte. Jag såg ju på bänken, alla var på väg ut och nej. Går inte att beskriva. Hur reser sig Sverige nu då efter den här förlusten? Vi har föräldrakväll ikväll, så att jag tror att vi släpper den här snabbt och så går vi vidare.